Yvonne, här där vi står så är det lite kallt och kyligt idag. Ja, men matkön har försvunnit. Alla har fått mat idag på morgonen. Ja, och det har ju varit så många på sista tiden. Kön har ringlat sig rekordlång. Ja, vi räknade ju till över 160 personer någon dag här. Ja. Och det har ökat. Vad tror du det beror på, Nathalie? Ja, men det är väl det här med coronapandemiåret som har varit nu. Att det är så många fler som har kommit, så många nya grupper och de här som går hemma och behöver få sig ett extra mål mat om dagen. Det är ju fattiga studenter, det är människor som har haft arbeten som de har blivit av med. De här lite mer jobben som försvinner. Ja, så tror jag med att man ser konsekvenserna mer nu. Precis först när man blir arbetslös eller sjukskriven så kanske man har någon liten buffert. Men när den är slut så då är det svårt. Och tänk också att det är högt tryck kanske från socialtjänstens sida. Så många hamnar liksom i ett glapp där man kanske inte behöver hjälp för all framtid. Men under den här tiden som pandemin pågår och innan folk kommer tillbaka i arbetslivet. Ja, folk behöver hjälp med matkassen nu. Det är många som frågar efter det. Och jag har också hört många som har sagt att de väntar på besked. Det är högre tryck hos Försäkringskassan och A-kassan. Och de får längre handläggningstider, så det är väl det också. Att folk hamnar efter. Ja, och att vi ser just det här som du sa, de nya grupperna, att även barnfamiljer och det är ju svårt tycker jag. Föräldrar som kommer och inte har den här mat och resurser till sina barn. Vi måste försöka hjälpa dem, fortsätta att hjälpa. Ja. Och hur gör vi det? Ja, vi behöver ju hjälp från er där hemma. Ni som tittar på det här klippet. Kom gärna och bidra med din gåva i form av ekonomiskt bidrag eller på annat sätt också. Ja, och vi vill väl också säga att vi är tacksamma för att hjälpen kommer. Vi räknar ju med Guds hjälp, men vi är också tacksamma för den hjälp och stöd som vi får utav er. När ni bär oss så kan vi orka bära andra. Så tack för att ni vill vara med och stötta och hjälpa, så klarar vi den här våren också.